Hej, jag står här tillsammans med Leif Borg, vd för Yondetech. Välkommen. Tack så mycket. Berätta lite snabbt, vilka är ni? Vi är ett teknikbolag som baserat i Stockholm fokuserar på att designa, tillverka och sälja sensorer. Okej, vad är det för typ av sensorer? Basen ligger ju i IR-sensorer, det vill säga att, termopiler, där vi jobbar med att få fram signal för att mäta antingen temperaturmätning på distans eller via kontakt. Jätteintressant. Och här ser vi då att vi har ju traction på båda de här sidorna. Vad det gäller presence så har vi projekt nu som pågår i Asien, både med vad det gäller dörrlås, aktivera dem, och kylskåpsskärmar, vilket är det nya där i framförallt i Asien. Tittar vi på värmeflöde, det mest intressanta, där har vi då en patenterad struktur med trådarna, de tunna nanotrådarna. Här ser vi då att med den vertikala strukturen så kan vi mäta värmeflöde, det vill säga core body temperature. Vilket gör det att här kommer vi ha möjlighet att slå oss in på ett helt annat sätt än konkurrenterna gör idag. Med en prisvärd, funktionell del där vi kan och utveckla just nu i projektform arbete med smarta plåster inom medical. Men tittar även nu på att komma in i de här smarta klockorna. För att kunna då övervaka body core temperature över tid. Så jätteintressant med vår portfölj. Ja, väldigt intressant. Hur ser potentialen och marknaden ut då? Tittar vi bara på IR och värmesensorer idag så är marknaden globalt på årsbasis ungefär 2 miljarder dollar. Och skulle vi nå 1% så är det 200 miljoner kronor, och det är intressanta siffror. Mm, verkligen. Och vad är nästa steg för er nu då? Det är viktigt att vi fortsätter bygga vidare på portföljen, färdigställer de produkterna vi har i pipeline som är inte industriellt färdiga och gångbara kommersiellt. Det andra är att vi säkerställer då de rätta kanalerna ut, för att även för att man är ett teknikbolag så måste vi komma ut till rätt partner och utbilda dem med utvärderingskit, så vi får funktionella sensorer till dem, så att vi tränar kunden på vad det är de får. Sen att vi då, förutom modulhus som vi jobbat med ett antal år, även tittar på distributörer, agenter och produktbolag, så att vi säkerställer att alla känner till att vi finns och vad vi kan göra. Mm, det ska bli spännande att följa er. Tack så mycket för att du kom. Tack.